Nu ska jag prova Alanne push-ups. Det säger att det tyngsta att alla push-upen stämmer nog inte, men ungefär 1% av människorna kan göra dem. Det är som en vanlig push-up, men armarna ska vara raka framåt. Och så trycker man liksom upp kroppen med armarna och benen. Så man kommer upp och ner att armbågarna ska vara raka hela tiden. Vi ska se om jag kan göra det. Fingertopparna ska vara bara i marken och klubban. Nu var det ganska tungt. Några kunde man nu ta kanske inte helt rent, men lite till början på så härifrån kan man fortsätta.